Hej och välkomna. Följ med. Nu har vi ungefär 10 års jubileum. Ni kanske känner den här kojan. Karo har fina minnen av detta. Hon fanns inte för 10 år sedan. Typ. Men jag och Arvid fanns. Vi gjorde ett naturroskar-avsnitt. Nummer 14 nämligen. Och jag satte mig på en spik här och bara vrålar rakt ut. Och det är Karos favoritklipp. Gå och lägg dig. Nej, gå och lägg dig. Nej. Kom liksom, kittla. Okej, okay, ja, i alla fall. Filmar du? Ja. Okej, okay. Så tänkte vi föreviga detta ögonblick och göra om detta klippet precis som det var för 10 år sedan. Fast Karo får spela Arvid. Arvid är död. Filmar du nu med? Ja. Okej, okay, bra. Kom se här. Här ska ni vi hålla plankor. Här har vi plankor också. Jag tycker att det här kojan. Inget golv är den just nu. För att vi känner att onödigt att lägga pengar på golv liksom. Vem behöver golv typ? Kom se. För att det blir liksom en ny slags guidatur. Det vältande trädet som vi byggde kojan under. Det har vält nu, men det lyckades att inte välta ner kojan. Jag kanske inte skulle byggt det under det där vältande trädet. Men kojan är helt sabbad och vält ändå. Så att, ja. Ska du nysa nu? Ja. Okej, men nu tänker jag, nu kör vi klippet som från att jag sitter i kojan tror jag. Säger ja, och så skriker. And action och cut. Så, bakgrundsfakta. Arvid råkar stoppa och pausa hela tiden så man bara ser hur mina aggressioner bara växer fram där inombords. Och så avslutas det med att jag sätter mig på en spik också. Sådana enkel tvåvånings lyxhus nöjer jag mig med. Man kan hoppa upp på taket här vid. Utsikt över stenar och sånt. Det fixar taken här också då. Just nu är det lite mitt sommarhus så. Men det är ganska fint. Funderar på att skaffa en hiss här också. Här är lite mer stabilare väggar upp här vid med. Den här är jättebra, det är kodad på den så man fiendekletar fast sig. Ja. Nu. Enkelt att komma ner. Nu. Ja, enkelt att komma ner. Enkelt att komma ner, smidig nedgång. Viktigt att plankorna inte är... Varför kan du inte filma mig? Varför kan du inte filma mig? Varför stoppar du och pausar? Kör du nu? Ja, det är mycket viktigt att plankorna inte är smutsiga. Åh, skit! Och detta var NO14. Och det... Vad sjutton är vilka... Ja. Stund samma. Aj. Åh, typiskt. Jag vill skjuta den. Åh, nej. Aj. Nu kan jag själva inte rampa längre. Oh shit. Filmar du nu? Ja. Exakt där det börjar, bygger upp aggressionerna. Men du säger samma saker. Mamma, jag är rätt spika här. Va, hur kom jag igenom här? Jag hade så smala axlar. Jag vet ju inte riktigt hur bra det håller. Mamma! Ja, ett sånt här förvåningshus nöjer jag mig. Här är det hårda på så att fiender ska fastna i. Ett sånt här nyvåningshus. Nej, vänta. Ett sånt här nyvånings... Nu! Ah! Ah! Oh shit, vad det var för lansen. Och dök ner. Oh shit. Detta är del 2. Sen väntar vi 10 år i del 3. Och kommer jag bli skakad. Men vänta, då stod jag här för den här våningen. Men då var det lite stabilare också. Lite stabilare.
Du vet att jag filmar. Oj. Jag såg hur den åkte ut. Ja, viktigt att plankan inte... Kör. Vad kan du ta fel på dig? Varför kan du inte filma? Varför filmar du paus hela tiden? Kör du nu? Åh, skit! Detta var NO14 och... vad fick jag? Jaha. NO14 är fast... Åh, nej, aj. Aj, du skjuter! Aaaaaah! Vi kanske skulle rensa spikarna, Arvid! Det kliar sig i alla fall inte rampa längre!